fyra pers. Nej, han lever fan. Var det? Ja, så död. Sneaky. Två kvar. Vad skjuter du? 2-20, stannfest. Bredvid oss, bredvid oss. Snyggt. Bra, en till där borta vid ja. I träd. Ja, men då är jag southwest, 2.30 någonstans. Åh, oh, snyggt. Marco, det är andra gången du tar någon nu. Precis när jag skjuter. Jävligt. Vad fan, jävla. Ja. Det är samma sak bakom käket, jag sköt precis.